fint framför stenen där då. Men det är svårt att nå den alltså. Det där är en fin bit va? Stå still, stå still. Den är stor. Den är stor. Jag tror det är den. Jag har det. Det är den här för lina. Ja. Det var bara tafsen. Men hon stack inte långt va? Det är rätt mycket. Nu går... gick den upp lite ja. Fortsätt du. Han tittar vet du. Trycka lite uppåt så han ser den bättre. Han tittar, vänta, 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 vänta. Han tittar, han kommer, han kommer, han kommer. Han kommer. Det är en fin pjäs vet du. Ja. Jag ska backa bak och ska... Alltså. Så knepet är att vänta ut dem alltså. Absolut. Ja, det var fin. Aj, aj. Nu filtrar den. Oj, vad fin det. Fin täckning va? Ja, det var det. Good night.